Jeg går nu rakt i alla fall, ja. Så jag går som vitt som student. Nej. Oh ja. Hej, välkommen tillbaka till Mix. Idag ska jag laga Mix specialsmörgås. Yes, och vill ni ha recept i så får ni kommentera. Så, nu kör vi. Nu är vi i Fossbyen vid... jag kallar det för Fossby grillkottan det här nu. Så vi ska få hit och kolla om det här är passligt för oss att laga våra specialsmörgåsar. Och jag tror ni kan komma med här så får vi se om vi tycker det är bra eller dåligt. Nåja. I alla fall, inte så det är en trevlig väder i alla fall. Ja, här är ju inte någon blåsot eller någonting. Nej, jag skulle kunna vara skönt med om det skulle vara lite sol. Då skulle vara riktigt härligt. Ja, det är mulligt som tusen. Men här blåser det inte, här pyroväder inte så. Man ska inte klaga. Så jag tänkte vi då att vi lägger på olja över. Ja. För först tog vi elden och här skulle vara ganska mycket så jag skulle bli så det är varm. Ja. Så tar jag nog en timme nästan för övrigt ner. Yes. Men det vet jag, inte behöver vi väl laga tror jag svårt om det var så det är bra ställt heller. Ja. Men det är väl tändstickorna fanns ja, men här, är nog, här tror jag inte jag är skick. Han kommer till gång. Ja. Nej, men vi ska få handel någonting. Vi måste ju ha några ingredienser och någonting. Så nu får ni följa med resten av resan. Ja, jag började tänka att vi gick tillbaka så hockade jag bara att vi började fundera vilka steg som är vems. Men så började jag som se på, så sa Jakob att det är nog min idé och jag tyckte det var som sådär lite traktorspåret som det var som han gav. Som han gav som en traktor, han gav lite det som en triangel och jag gav lite rakare framåt. Eller jag gav rakt med fötterna tror jag. Jag vet inte, jag har inte tänkt så mycket på. Jag tror det. Det var lite min fundering när vi gav mot bilen att hey, vi har nog på lite olika steg här i livet, som man kan säga. Ja, du gav... What the fuck? Aha! Jakob, jag vet ju hur du gav nu. Så du gav för det? Ja, ungefär. Vi var obekvämt där. Jag kom nog fram med att jag gav nog rakt i alla fall, ja. Så jag gav som vitt som student. För mig. Oh ja. Så. Jag kommer nog fram med att min steg är för rak så och Jakob som är traktor. Ja ja. Soldaten. Asento, asento. Nej, ryssen kommer vet du. A few moments later. Ja, nu har vi varit och handla, så nu ska vi lägga över matvarorna i en kassa eller en påsa, en väska kan vi säga som vi har. För vi tänkte att vi skulle ta fyrhjulingan till den i grillkottan. Nåja, nu har man lagt upp på sig en hjälm som är typ en eller två modeller för lilla. Nej, en kanske. Men vi ska väl börja ställa oss i väg nu. Det trycker ihop kinderna min, så det känns som att man ska bita sig själv i kinderna. Oh.
Nå ja, nu är vi i alla fall fram där vi ska vara och yes. Hela som vi var förra kolla och checka läget. Ni får ju se något av jag ska få hämta vid. Jag undrar var vi ska riktigt hugga, men vi ser ju vad väl, för jag tror jag någon får lys och jag hugger. Ja. Men vi för in grejerna först och främst ska vi göra. Ja. Och Sam, så börjar vi eld. Låt på. Klappat och klart. Fina saker. Fina saker, pojkar. Vi är på den säkra sidan, så man hugger ju nu oftast på en stubb, men nu har vi en stubb, så nu ställer hamrar jag istället för att jag kände att jag vill lite stöna när det här materialet är, så. A few moments later. Så det är ett hus brukar jag säga. För det är ju så jag brukar vara att vi lagar ju huset och här ska ju som få bygga sig uppåt. Så då brukar jag ju så att jag lagar allt en tentoku. Och så tar vi levrig. Så lägger vi så det. Nu ska vi börja ta fram våra varor som vi har. Ska lägga i smörgåsar. Det var väl nog så jag räcker och blir över, men bröd, för här är ju en smörgås, well da. Det är bröd. Bacon som är typ huvudingrediensen i den här smörgåsen. Halloumi. Ananas. Ost, oliver, rostad lök, jamon serrano, aioli, bearnaisesås, nedvurst, smör, jalapenos, green jalapenos. Jag tycker inte att vi ska kunna börja bäst. Det ska bli så rejäl smörgås så att jag ska orka bara två stycken. Och du vill ljuda. Bacon. Ja, förstås ska jag göra det. Det är inte så farligt. Det blir lite mer peppar. Du får flytta på dem där i baconen. Liksom. Vilket håll i folien då? Det är folien som har börjat brinna igenom det därför. Så, dead! Vissa börjar vara färdig. Mm. Nu i alla fall så håller det här på kameran till dö lite, så vi ska som sagt få hämta en ny batteri. Så ni får se oss snart igen, men jag är i alla fall på god väg med maten. Och jag testar bacon i alla fall, och det har varit knappt bra. Ja, nu har vi bott i lite kamera, så om ni har också några skillnader så är det annat. Ja, snart så får vi börja lägga på vad heter det nu? Pang, smäll på, och smäll, pang, och smäll på, vet du. Så vi får lägga osten och korven och baconen och hela för rullan, så blir det gott. Ja. Smarrens. Nu så kollar vi lite på osten och vi bedömer nog att, alltså, är nog som bra så ja, det får döga, säger vi. Man vill inte heller att det ska bli för torr, så det är ju egentligen bra att det är lite gyllenbrun och fin. Nå ja, nu tar vi över. Ljudet, jag tycker det om nu. Så. Nu! Jag tyckte min var perfekt, jag äter lite citrej, men det var... Det var bra. Jag var inte för torr. Det var perfekt. Nam. Nu ska vi se bröden här, vi får inte glömma dem. Jag tar min. Och så tar jag det som jag rör på färdigt. Så det. Och sen så tar jag en till det. Nu börjar det här roligast. Så lägger jag osten. Pepperoni. Eller vad ska jag säga, medvurst heter det väl. Jag tänker att det är medvurst, det är nästan ost. Men det är inte ens en ost. Medvurst, inte ost, medvurst. Det här är aioli. Och så lägger vi så den. Så smättar vi en klick här. Och så den tänker jag. Jag tror jag lägger två stycken faktiskt. Halloumiostar. Och så lägger jag på bacon. Så den. Tre bacon. Ska se om jag får upp en. Då lägger vi så den. Vi måste bara ta så den. Och så tar vi så den. Fyra stycken till den. Och så. Så lägger fast det så inte kommer några babbor. Jalapeno. Jag orkar inte. Så den. Jag lägger troligen två stycken bara.
Fan, nu spyr det någon bränn i rövhåll. Man får inte säga så, det är ett helt sjukt språk. Så det är en... Nu får jag stänga så syn inte det fausten och så nu får jag på och så nu är det färdigt. Hela faderullan. Och så lägger vi så det. Nu ska vi se om man kan vika. Ja. Tre. Nå. Perfekt, och nu får jag fara över. Och Jakob. Om du har en lyser lite. Och jag är ett offes. Vad? Nu får ni se vidare med gubben där. A few moments later. Nå ja, tar dig. Thank you. Nå ja, nu ska vi se hur vår mix smörgås kommer bli. Osterna smälter perfekt. Och baconen ser bra ut. Så det ska jag se ut. Nu får ni se här. Där mixas smörgås. Specialsmörgås. Oj, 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 oj. Lyxigt, vad tycker ni, pojkar? Mm, nåja. Första tuggan. Av mix specialsmörgås. Nam nam. Mm. Mm. Mm-mm. Lite bränd. Men det var för att jag hade inte förlängt på elden. Ja, nu har varit lite svart på ena sidan, men det är sånt som händer att man grillar. För att visa det igen. Oj, oj. Nu är lyckfest. Mm. Nej, han var jättegod annars. Jag visste, alltså jag var nog en och fan godare. Mm. Nåja, om vi ska säga så det. Då avslutar vi videon för idag och tack för oss och syns i nästa video. Yes. Ta med oss, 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 ta med oss,